det blivit dags att skaffa Tommys egen merch. Du kan köpa tröjor, muggar, kepsar och massa annat. Det finns att köpa på tommymerch.se. Folk och gott varmt välkomna till en ny alldeles sprudlande video på kanalen. Jag står här tillsammans med Yumi och vi är just nu under vattnet. Kolla här Yumi, gå inte på den röda strecken bara för då kommer vi dö. Okej, all right. Vi är alltså under vattnet och det här kommer bli så galet. Det var länge sedan vi körde en obby tillsammans så det ska bli väldigt, väldigt kul att testa det här. Yumi, du är ju inte världens bästa på obby, så är det ju bara. Men jag tror att du ska kunna få dig att klara av det här ändå faktiskt. Jag tror det, om jag ska vara helt ärlig. Jag dog! Nej! Vi vart nämligen inbjudna till det här stället av någon hemlig person som inte riktigt ville säga vem man var. Så jag tänkte att varför inte göra det? Det är alltid roligt med lite nya vänner och kompisar. Så att, Jubi, överlever det. Kom igen då, jag tror på dig. Jag tror på dig. Yes, vi klarar det. Vi klarar det. Jag hoppas det här är. Nej. Vänta en sekund här nu. Det kommer massa raketer här. Vi kan gå upp Okej. Du får köra först. Stå kvar där, Jubi. Stå kvar där. Det kommer vara... Okej, det var där. Det bränner i rumpan. Nej. Nu springer vi, mina vänner. Vi springer. Och snyggt, Jubi. Kom igen. Vi kan komma den här för att... Okej, vi har kommit så långt i alla fall. Så medan vi står här och bara väntar på att gå vidare så tänkte jag att vi ska kolla in min alldeles egna merch. Det är nämligen så att jag säljer bland annat den här hype-muggen. Jag säljer kepsar, jag säljer tröjor och massa annat. Gå in på tommymerch.se för att kunna se exakt vad jag har där. Det är helt gratis att gå in och kolla i alla fall. Okej, bra. Då ska vi se, vad ska vi göra härnäst? Nej. Det är en pistol som ligger här. Nej, kolla. Det är någon som har skjutit över en grapple här. Ser ni det? Nej, vi ska dit bara. Nu är gå här. Okej, vänta. Du hann. Okej, vad bra. Ja. Okej, så vi ska alltså följa efter. Och du hann tillbaka också. Ja, kolla. Det är någon gul smörja här nere på botten. Där vill man inte rädda det. Jag lovar, det är någon typ... All right. Vi hoppar vidare här. Okej. Wow, vad är det här för någonting? Den här gula smörjan fortsätter där nere. Ser ni det? Vi hoppar ner och så kollar vi här vad som händer. Wow, det är stora klo. En klo här. Men vi ska nog hit då, Tommy. Det känns som att det är någonting lurt med det här stället. Det känns inte riktigt som en renodlad vattenpark. Tycker du inte det? Alltså, känns som att vi är inne i en maskin under vatten. Typ som en ubåt, kanske. Exakt, det är jätteknasigt det här. Så vi får se. Det känns inte riktigt okej det här. Vi går här. Var ska vi? Vi ska fram hit då. Wow, okej, där borta är ett kryss. Okej, vi går fram och kollar vad det där krysset gör någonting. Wow, okej, det är TNT. Kan du trycka på den? Jag aktiverar den, Yumi. Eller vänta, va? Stå inte där, Tommy! Håll i dig, Yumi, du kommer smälla! Oh, vilken rackarn smäll, alltså. Nej, jag gillar inte vatten, Tommy. Det är någonting äckligt där nere i vattnet. Jo, men det där var en lönngård. Det där var en fälla. Jag tror det nästan. Okej, vi kommer upp här, tror jag. Jag kanske kan klättra upp igen. Är det meningen att vi ska fortsätta ner i vattnet? För det är en gång där nere. Jag tror att den personen som har gjort den här fällan vill att vi ska tro att vi ska fortsätta där. Men jag tror vi ska upp igen. Jag brukar vara sprängd. Jag fastnar. Du överlevde. Rökar på dagen. Okej. All right. Då gör vi så här. Jag tror vi ska fortsätta här, Tommy. Yumi? Här nere. Nu får vi verkligen se. Det här kommer bli en lång, lång väg under vattnet. Nu får vi se vem som är bäst på att hålla andan under vattnet. Är du beredd? Okej. Vi ses sen på andra sidan. Det gör vi. 3, 2, 1. Okej. All right, dude, vi klarar av det här i alla fall. Men Yumi, som jag sa, det där, kolla in det här. Okej, mår du bra, Yumi? Mår du bra? Ja, det är bara lite, jag svalde lite vatten. Kolla in det här. Vem sätter ut såna här fällor på i ett vattenland, i en vattenpark? Det är helt galet. Men alltså, nu ser vi att vi är en gång under vattnet. Jo, exakt. Men vem sätter ut de här fällorna? Ja, det känns farligt. Det här är inte okej, alltså. All right. Och du tog 2 på en gång.
galning där. Jag tror man kan ta 3 stycken. Okej, vi provar. Break. Oh, vi klarar det. Okej, vi provar en gång till här. All right, och... Åh, oh, det där var nära, det där var rackars nära alltså. Okej, nu kommer vi hit. Åh, checkpoint, nice säger du. Nice, okej. Åh, nej, det är ju svinvalt. Vad ska göra? Vad man ska göra? Jag fattar inte riktigt. Det är svinvalt. Ja, man ska hoppa så här. Åh, okej, och så måste man parera. Ah, snyggt. Åh, nej, kolla in den här. Det är en magnet som drar upp den här. Och då blir man krossad. Okej, du får gå först, jag vågar inte gå på den där. Du kommer inte klara det. Mamma har inte mosat där fast den var. Okej, vi kör vidare. Vi går in genom det här hålet. Äntligen har jag er två. Jag har tagit din flickvän Yumi till fånga. Du kommer aldrig kunna få tillbaka henne. Vart är Yumi någonstans? Jag är ingen aning vad som pågår just nu. Det är något elak monster där uppe. Han säger att jag inte kan fly från honom. Åh nej. Jag tror att vårt första mål måste vara så här. Att vi måste ta oss in till mitten av den här makapären. Där de är checkpoint, vad bra. Okej, sen måste vi åka upp den här linan på något vis. Åh, nej. Wow, kolla de här bumerangerna. De åker fram och tillbaka. Okej, jag ska försöka undvika dem. Åh, nej, sådär, okej, nice. Ser ni, där uppe sitter den där elaka. Vad vill han oss egentligen? Okej, all right. Vi fortsätter upp här. 1, 2 och 3. Åh, nej, hur ska det gå? Åh, jag måste vara försiktig så att jag nuddar den här lasern. Vänta nu. Svamp, vad är du där nere? Nej, jag är ute och går på promenad. Okej, ha en fortsatt bra dag. Det där var knasigt, träffa på svampbomb här mitt ut ingenstans, det är jättekonstigt. All right, sådär, okej, vi tar oss vidare här till nästa checkpoint. Vi ska alltså försöka förgöra det där monstret. Jag vet inte riktigt vad han vill, vem det är eller vad han vill få ut av det här. Vi hoppar vidare här. Du släpp lös min flickvän, du har tagit min flickvän, din galning. Vänta nu, vart ska vi någonstans? Åh, här kan vi se den där galningen som har tagit Yumi. Han har någon mask på sig som man inte ska veta vem det är. Okej, strutsamma, vi går vidare här. Jag måste försöka fixa till det här nu. Ska vi upp för den här tror ni? Ja, det ska vi. Okej, all right. Åh nej, det är laserstrålar här också. Jag gillar inte riktigt laserstrålar om jag ska vara ärlig. De är lite småjobbiga. Ah, jagar vi inte laserstrålen? Jagar vi inte? Okej, vi får göra sådär. Okej, nice. Okej, det är ännu mer laserstrålar här. Så den här personen verkar riktigt elak. Jag har ingen aning vem man är som sagt. Ni får jättegärna skriva i kommentarsfältet om ni har en ledtråd på vem det skulle kunna vara. Vem det där är. Han verkar jättegalen, mina vänner. Åh nej, hur ska vi göra det här nu då? Kommer det här? Okej, nu kan vi gå här. Boom. Okej, vi måste avvakta lite. Okej, där går vi över. Kan vi gå under den här? Nej, det kan vi inte göra. Vi måste hoppa över den. Så, okej, det där var nära. What? Okej, nu verkar det som att vi måste tänka riktigt noga här. Det här är laser. Det rör på sig. Vi där kan vi gå, okej. Bra. Nu kommer den där åka på sidorna. Då kan vi gå i mitten. Den där kommer också åka på sidorna. Då kan vi gå i mitten nu. Okej. Det där var inte så jättesvårt faktiskt. Vi ska nu se här. Vi ska fortfarande försöka akta oss laser. Det här är en form av laserman som älskar laser. Okej. All right. Jag har full koll på vad jag gör. Ni behöver inte vara oroliga, tror jag. Eller? Behöver ni det? Okej. Hopp. Bra. Okej. Nu är det bara raka vägen här. Fram till slutet där borta. Det här är världens konstigaste under vatten. Dens äventyrsland, alltså det är så galet. Wow. Vänta nu, har vi kommit fram till hjärtat utav den här elakingen? Vi måste gå fram och kolla, vad är det här? Okej, vi kanske kan gå runt. Där uppe verkar det vara någon form av kontrollpanel. Wow, okej, en röd knapp. Ska vi trycka på den? Jag antar det. Okej. Jag tror vi stängde ner allting. Eller, vänta va? Wow. Kommer den här explodera då? Jag springer hitåt. Jag vågar inte vara kvar. Okej, jag springer hit. Right. Nej. Okej, den exploderar. Den är bakom oss, mina vänner. Vi måste springa. Fort den finns mot bajsan. Nej. Vänta, kunde man gå ner där? Jag vet ingenting. Okej, den är fortfarande efter oss. Okej, den är efter oss. Vi springer vidare. Jag måste vara snabb. Talalalala. Okej, vad är det här för någonting? Okej, det är vatten som kommer från himlen. Kommer jag dö om jag går in i den? Nej, det är inte. Okej, vad bra. Vi går vidare här. Nej, det har ramlat in stenar här också. Hela det här området kommer att gå sönder. Och jag vet inte riktigt vad. Okej, det sprängs lite överallt också. Det är lugnt. Jag har full koll på vad jag gör. Det behöver inte vara oroliga. Nej. In i den här tunneln. Nej. Ännu mer vatten. Yes, vi kom upp. Nej. Nej. Hela undervattenlandet har gått sönder. Men jag vet inte riktigt vad vi ska göra nu.
Vi är nu helt vilse ute på någon öde ö. Vi måste försöka ta oss vidare härifrån. Eller om det är, jag vet inte om det är skog. Kolla, det lyser någon rött där borta också. Eller det är någon rök. Okej, mina vänner, ni får skriva ner i kommentarsfältet. Vem tror ni är den här elaka personen? Jag måste ta reda på hur vi ska rädda Yumi från det här också. För den där elaka personen har fortfarande fångat taget henne. Så jag antar att det enda vi kan göra är att imorgon, mina vänner, klockan 15.00, så ser vi till att ta reda på det. Vi fortsätter den spännande historien då. Ha det jättebra nu, så ses vi då. Hej då! Tryck här för att se en till video från Tommy.